Nu ska vi köra lite utfall bak. Vi tar en lämplig vikt. Bollen är brösthöjd. All tyngd ska vara på det främre benet. Sjunk ner. Vrid samtidigt överkroppen med vikten. Och pressa upp. Bak med benet. Sätt det så långt ner du kan. Och pressa upp. Det är viktigt att all tyngd är på det främre benet. Man kan köra denna lika bra utan vikt. Sätter ner foten så långt som möjligt. Och så pressar upp. Här kan man också tänka på om man vill öva balans så behöver man inte sätta ner det bakre benet alls. Där man touchar det lite lätt kanske. Eller inte alls. Tyngden kommer härifrån. Press upp. Gör 12 på varje. Nu är det dags för utfall framåt. Tre olika steg. Med en hantelpress. Första steget är snett framför. Och pressa upp när du kommer upp. Rakt fram. Pressa upp. Snett framifrån. Pressa upp. Allt tyngd på den främre benet. Går lika bra. Kör utan vikt. Fram. Där ska du pressa upp. Rakt fram. Pressa. Snett ut. Pressa. Tre stycken gånger fyra. 12 stycken bletvarv. Så 12 på varje ben. Nästa övning, skridskohopp för att få upp lite puls. Och här är lite samma som när vi gjorde utfall bak. Fast man gör dem med ett litet hopp. Så all tyngd, återigen, på det böjda benet. Vi börjar där. Här kan man välja om man vill sätta i. Eller hoppa utan. Välj såklart hur snabb man vill göra. Det är enklare lite snabbare. För balansens skull. Den här övningen kallas för enbensböj. Eller också pistol squats. Målet är att man ska göra den utan något hjälpmedel. Men vi börjar med rep. Går lika bra med sån här billiga från Ikea eller TRX-band. Ställ dig snett bakom. Det främre benet ska försöka hålla sig rakt hela tiden. Banden ska användas för balans och lite hjälp för att komma upp om man behöver det. Spänn magen. Sänk ner långsamt. Och pressa upp. Tänk på vad du jobbar med. Det är rumpan som ska jobba. Har man inga band som hänger från taget så går det lika bra med en stång eller en soffa, soffrygg, vad man nu än har. Likadant här. Samma princip. Rakt ben, sänk ner och ta hjälp och pressa upp. Sänk ner och hjälp och pressa upp. Nu ska vi köra kettelsvingar. Stå brett med benen. Sjunk ner och pressa upp. Att tänka på här. Att kraften kommer ifrån benen så att du svingar upp med höften och sen så tar du emot, bromsar med benen. Det går lika bra att använda en hantel om man tar en kettlebell. Eller så kan man köra utan vikt. Och köra bara djupa benböj. Vi kör 12 repetitioner på varje ben. Och tänka på när vi kör utfall fram att du kör 12 steg och sen byter ben. Du kan köra dem i vilken ordning du vill, men vila inte emellan utan håll dig i rörelse. Och så kör vi så i 3 varv. Eller 4 om man vill.